Vi berörde förutsättningarna, men kraven på det nya ledarskapet, framtida ledarskap. Modern teknik, enorm utveckling inom tekniska områden. Världen är global, folk förflyttar sig, de pluggar utomlands, rör sig, nätverken breddas. Vad för typ av ledarskap behövs för detta? För att leda en verksamhet in i framtiden, löper sig framåt. Och är det så att kvinnor är mest lämpade? Eller finns det överhuvudtaget en särskild grupp som är mer lämpade för detta? Välkomna upp för att diskutera ämnet, Swefans vd, Postkodlotteriets vd och Allbrights grundare. Välkommen Anna Rajot, Niklas Källström Atseke och Sven Hagströmer. Vi har valt er för att ni sägs vara i framkant. Känns det bra? Det känns väldigt bra. Nu är vi mest nyfikna, nu får ni bevisa. Vad är det att vara i framkant? Vad har ni för ledarskapskrav där framme på kanten? Anna, tänkte jag börja få börja. Får jag börja? Nej, men jag tror att ligga i framkant. Alltså dagens ledarskap ställer mycket, mycket högre krav på dagens ledare. Vi lever i en globaliserad värld. Du nämnde teknik. En fråga som du inte tog upp är hållbarhetsfrågan. Allt ifrån det sociala ansvaret, miljömässiga ansvaret, ansvar när det gäller den etiska kompassen och governance. Det tar idag 24 timmar via Twitter. Kan man totalt förstöra ett varumärke som det har tagit 10 år att bygga upp. Och då ställer det krav på ledare som är, tror jag, mera värderingsstyrda. Det visionsbaserade ledarskapet. Och sen så att man har ett väldigt starkt team omkring sig. Tidigare så kunde man liksom göra en affärsplan och säga nu kör vi på den här affärsplanen. En gång eller två gånger per år så mätte man upp, kanske skruvade. Det fungerar inte idag i en sån komplex värld som vi lever i. Utan man måste vara mycket, mycket mer värdebaserad. För att men meritlistan då? Då har du inte ingenjör och kryssa i eller ekonom. Utan då blir det... Nej, men jag är ju en sån här fullständig katastrof. Nu kanske det i efterhand är lite sådär... Eller katastrofer om man tittar på en person som Mikaela och man skulle checka av någon slags röd tråd och CV. Med tanke på att jag har varit i finansbranschen, jag har jobbat på McKinsey, jag har varit chef för en reklambyrå och sen så har jag jobbat på UNICEF och sen var jag ansvarig för SOS barnbyar. Så det finns liksom inte någon riktig röd tråd förutom för det jag gör idag. Då känns det verkligen så här, gud, alla dessa erfarenheter, vilken tur att jag har gjort det för att kunna leda en sån komplex verksamhet som Swedfund faktiskt är. Som ska bekämpa fattigdom men via hållbara investeringar. Så att jag tror att det... Vi har pratat mycket om kvinnor och män. Men jag tror att det kommer vara viktigare för framtidens ledare. Och också ha jobbat inom flera olika industrier, sektorer. Mm. Civilsamhället versus näringslivet. Niklas, när du letar tidigare i ditt konsultjobb men också idag. Vad är det du letar efter? När du letar efter ledare. Det är en ny fråga nu. Mm. Vad jag letar efter. Mm. När du letar efter ledare. När jag letar efter ledare. Alltså jag håller med om den här bilden som Anna målar upp. Att det ställs ganska stora krav idag på ledare. Och möjligtvis så är det så att det som fanns tidigare som var väldigt mycket. Trots allt då meriter fast från rätt nätverk. Alltså man ska gärna då heta Anders som vi hör då. Komma från Mälardalen och vara född här i krokarna och det är inget skada om det är en känd familj och sådär och gått på handels eller kanske civilingenjör. Men om du har det idag så räcker det inte riktigt. Och det är väl kanske baksidan eller möjligtvis framsidan, alltså en möjlighet att det krävs dessutom för att min generation ska gå igång och de yngre generationerna ska gå igång så krävs ett värdebaserat ledarskap. Också. Men du sa dessutom så man måste ha familjärdom, man måste ha läst handel. Är det så? Eller så har du bara alltså, fel? Om du ska bli hired gun, alltså du ska bli rekryterad som vd på en topposition, då är det ganska få procent av befolkningen som kommer i fråga. Och därför så tycker jag att när vi har diskuterat tidigare idag så är det ju intressant då när vi pratar om mångfald. Och sen så pratar vi egentligen inte om mångfald, utan vi pratar om jämställdhet män och kvinnor och 60-40 och kvotering och sådär. Och mångfald är ju så mycket mer. Och någonstans så tror jag i grunden att vad det handlar om är ju att
du måste ju tro på mångfalden, alltså genuint tro på den eller inte, om du ska kunna göra den eller inte. Och om du tror på den, så i min värld så handlar det om, du har två infallsvinklar till det här. Jag vågar inte säga ingångsvärden, för det har hört att det är dissekerat idag av alla retoriker. Men det finns en rättvisedimension och så finns det en nyttodimension. Och rättvisedimensionen är jättelätt att hitta om du går och blir privatperson. Om du är hemma, och jag har fyra barn, grabbar och tjejer, och det är klart att mina killar blir inte riktigt likadant behandlade i skolan om de är lite busiga och sådär. Medan tjejerna blir inte, eller dottern blir inte likadant behandlade om de kommer till en idrottsklubb. Det är lite skillnad i hackordningen sådär. Och det känns här. Och då tycker jag inte det är okej. Okay, och då så måste man agera på det och säga ifrån. Det kan man ju ta med sig in i sitt ledarskap på jobbet. Oavsett om du jobbar i offentliga eller privata och så vidare. Nyttodimensionen. Ja, den finns ju också där. Men den handlar ju om, tror jag, att det som jag har lärt mig första liksom lektionen på Handels, portföljteorin, eller som mormor sa, lägg inte alla äggen i en korg och så vidare, riskdiversifiering, alltså vi vet ju allt om det där. Tror jag på det, då kan jag väl för 17 inte se till att alla ser likadana ut, har samma kulturella bakgrund, samma utbildning och samma referensramar. För hur ska jag då få nya influenser när vi sitter och brottas med helt nya problem? Så det är ju, alltså det är inte så att det är bättre eller sämre att vara från Mälardalen eller från Värmland. Det är inte bättre och sämre att vara kille eller tjej och så vidare, gammal eller ung. Utan det är mångfalden i sig som är själva lösningen på det. Och om du tror att det är bättre att så här, många olika gör ett bättre jobb än alla lika, då är du hemma. Mm. Och det är det jag letar efter när jag rekryterar. Anna, du drog upp ditt CV som du sa, liksom inte finns en röd tråd i det hela. Och så kan man ju välja att se det. Så kan man ju se att du har ju erfarenheter från det offentliga, från privata, men också den ideella. Och det är ju olika drivkrafter, olika kompetenser, olika kulturer. Att ha ett ben i vardera, nu blev det tre ben, det blev lite fel här, men nu förstår jag tanken. Är ändå naturligtvis i sig en enorm kompetens att kunna manövra på de här fälten, föra dialog, men också se möjligheter, men också parera för utmaningar. När de pratar om det nya ledarskapet, ser du att det är på frammarsch i Sverige? Jag ser absolut att det är på frammarsch. Och jag blir också väldigt, väldigt glad när jag ser att många organisationer från civilsamhället, alltså för jag har ju varit engagerad i de frågorna, mänskliga rättigheter, barnrättigheter länge, men för 10 år sedan eller när jag gick i skolan, då var det liksom på något sätt otänkbart att man skulle jobba med det, utan man sysslade med det på fritiden som en ideell verksamhet, och sen så jobbade man med ekonomi som man var utbildad så. Mm. Det. Men nu ser man mycket mer att från näringslivet så finns det ett intresse i stort sett. Varenda ideell organisation har någon från näringslivet, många gånger 50% av personer från näringslivet i sina styrelser. Men det som är otroligt är intressant är att jag kan nämna, ni får säga till och hjälpa mig här nu, att, men jag kan inte nämna ett enda företag som har rekryterat personer till sina styrelser från ideell sektor. Mm. Och tänka att okej, hållbarhetsfrågan är sjukt viktig. Vad säger du, Sven? Har du någon ideell person i din organisation? Så att det... Alla ideella. Får jag bara säga tre stycken korta. För det första så finns det 3 Anders här idag. Det ska jag vara väldigt tacksamma för. 17 Anna. Det har hänt något. Yay! Och för andra, så har jag varit på många sådana här övningar. Men det, alltså, inslaget av män här är väldigt påfärande. Och det är faktiskt trots allt männen som ska leda det. Se till att det händer någonting. För att det gäller inte, det är inte bara tjejerna som kan göra det. Utan det är vi som sitter fortfarande på makten. Så det här tycker jag är jätteviktigt. Mm. Och för det tredje, de som har ställt lokalerna till förfogande, fotografiska, de var 100% kvinnor i sin ledning. Så att, och det, från det kommer jag till konklusionen att i unga organisationer, då går det här automatiskt. För då blir det meritokrati och ingenting annat. Och då blir det den här blandningen direkt. Och Amanda Lundeteg är ett exempel på just det här. Amanda kom ju till oss som frivillig. Och sen 1 år senare som hon vd. Men, och det är det att se människor, hur deras formkurva bara går rakt upp. Alltså bara det är en otrolig njutning, kan jag berätta. Men de som inte har varit med om det, pröva det. Alla andra organisationer som då kanske har äldre, tyngre traditioner, hur ska vi få dem att upptäcka den här nya tänkarna? För då blir det att de här unga organisationerna, de är mycket mer effektiva, hungriga och så vidare. Så då slår de ut de gamla.
Men måste de gamla gå i konkurs eller kan vi kanske väcka dem på något sätt? Det är könsdarwin kan vi kalla det för. Det går inte att väcka de gamla organisationerna? Jo, det är klart att det kommer att göra. Men jag tror att det här går av sig själv. Och det är nöta, nöta, nöta. Och det är det vi gör med. Vi använder skampålen i Allbright. Mm. Att få svarta listan i svarta kuvert. Så där kul. Har någon fått det? Nej? Nej, skulle nej, men alltså, inte. Så men, det där är väldigt viktigt. Sven, delar du analysen av behovet av en viss typ av ledarskap eller ett annat ledarskap för framtida? Men som en god politiker så svarar jag inte på frågan. Det var att finns det några från din bransch att i våra styrelser det finns faktiskt inte det. Och det var en sån här tankeställare. Varför inte? För att nu har det blivit så med hand in hand till exempel som jag har varit inne i. Det är så extremt näringslivsstyrt så att man går på målsättning, man följer upp allting. Så att det här har genomsyrat i din bransch också. Och då är det ju människor som man definitivt borde ta hand om. Men jag är nyfiken, vad är det som händer? Vi pratar om unga och unga organisationer, ung verksamhet eller företag driver det här mycket snabbare, lättare. Men hur går samtalen med de mer etablerade företag? Var någonstans, för jag menar de flesta skriver under på att det är en bra sak. Var någonstans är det felande länken? Var är det brister? Så är det en styrelse, vi börjar, styrelsen är det som politiken har pekat ut som målgrupp här. Mm. Men en styrelse där alla, jag ser det som en kammarorkester. Om hela styrelsen sitter och spelar flöjt, hur kul är det? Utan det är att alla ska ha sin kompetens och bilda då en orkester som spelar väldigt välbjudande. Det är det som är hela idén. Om det är kompetens, om det är kön, om det är någonting annat. Att få den här mångfalden. Därför har den ett egenvärde. För att annars kan du sitta där och sitta en massa klonade gubbar där. Det räcker med att en gubbe sitter där. Mm. Sen kan de träffas på fritiden. Då kostar det mycket mindre. I Sverige lite mer stelbent än andra länder. Vi tog USA som exempel tidigare när vi pratade med Sarah McPhee om att där tar man mångfald. Det är ju självklarhet att det är en tillgång mot lönsamhet. Men är vi lite mer, vad ska vi säga, inte efter i fråga, men har vi en mer traditionell eller konservativ syn på mångfald i Sverige? Ja, jag vet inte om det är en mer konservativ syn, men jag tror att vi å ena sidan i Sverige har en mycket mer större öppenhet för att alla människor är lika värda och våra traditioner både politiskt och historiskt då, med framstående ledare i Sverige, kanske framförallt diplomater och politiker som har varit med och lett FN och framgångsrika utrikesministrar och så vidare, så vi drivit de här frågorna kring alla människors lika värde och sånt. Det tror jag är, jag upplever det stor skillnad på hur vi i Sverige ser på den saken jämfört med många andra folk då. Å ena sidan. Å andra sidan upplever jag när jag är i USA att det finns en ganska stor diskrepans mellan hur amerikaner i gemen ser på mångfaldens nytta. Vi pratar mycket om rättvisedimensionen i Sverige. Det är superviktigt, men det räcker liksom inte. Därför att det blir som att vi tycker att det är rättvist och viktigt. Men det blir diskvalificerat när vi sitter i en ledningsgrupp eller styrelserum. För där pratar vi just här och nu bara om lönsamhet. Och då får vi ta det där med rättvisan sen. Men jag tror ju starkt på att det är lönsamt också. Alltså det, mångfald leder till framgång. Och det är ju för att du ska bli mer agil. Du ska kunna verka mer slagkraftigt. Du ska kunna hantera risker på ett bättre sätt. För att du har många perspektiv. Och jag har dragit det här några gånger tidigare och sa det till en bordskollega här förut att jag menar, när jag går in i en styrelse så brukar jag ibland skämtsamt säga om det sitter bara män och alla har gått på samma skolor och sådär och så jag kanske är några år yngre, men i övrigt allt lika förutom att jag är en mörk värmlänning, men jag brukar säga jag är lik förbannad värmlänning liksom. Jag tillför ingenting, jag har inget alibi liksom. Mm. Det är mer intressant att ha en vit sydafrikan sittandes i styrelsen om det är så att man vill ha en förståelse för hur Sub-Saharan Afrika ska kunna skalas upp och vi ska kunna ta marknadsandelar och så vidare. Och här tror jag att vi ibland pratar förbi, och det gör ju att kvotering är jättesvårt. Kvotering män och kvinnor, okej, ska vi ta ett steg till? Ska vi kvotera etnicitet? Mm. Eller, och jag menar ju på att det kanske inte är så intressant, utan det är ju den kulturella erfarenheten som är intressanta om vi nu pratar nyttoperspektivet. Så att det är väldigt svår materia, men det är klart att det går för långsamt. Anna, vad säger du om mångfalden? Hur går diskussionen kring ordet och hur vi genomför det? Jag tror att det ligger något i det Niklas säger, att på de flesta styrelser och ledningsgruppers bord idag så pratar man mångfald, man pratar hållbarhet, man pratar genderfrågor. Problemet är att sen mäter man på lönsamheten.
Alltså någonstans, det som man mäter på blir också gjort. Om vi inte ställer upp konkreta mål för hållbarhet, lönsamhet, mätbarhet och sen också har incitamentprogram som svarar upp med de målen, då kommer vi sitta och prata och säga och vara frustrerade för att det händer så långsamt. Det måste börja mätas. Och där tycker jag att regeringen gjorde någonting väldigt bra med de statliga bolagen. Mm. Dels när de sa att så här ska det se ut i styrelserna, så här många procent. Men också att de tvingade alla statliga bolagen till ett antal strategiska hållbarhetsmål som man faktiskt börjar med att prata om. Sen pratar man om lönsamhet och så kan man se att det går självklart hand i hand. Vi minimerar riskerna genom att vi jobbar på det här sättet och vi får också ett mer attraktivt företag, en mer attraktiv organisation. Så det tror jag att vi måste börja våga sätta upp mätbara mål. Fråga Sven, hur är dina mätbara mål i mångfaldsmässigande? Jag är så gammaldags, jag är lite fast där med könsrollstänkandet. Och det är en mycket oproportionell andel whistleblowers som är kvinnor. Och en ännu mer oproportionell del män som har syndat. Så att bara det är för mig en handledning att omge mig av kvinnor. Men hur ser du mål? Risk hanterar kvinnor enormt mycket bättre än män. Men dina mål som du har när du går in i ett bolag? Alltså jag har inte, meritokratin, jag vill bara hänga upp det på det. Jag vill inte ha sådana lönsamhetsutredningar. Men om vi inte har plats för kvinnliga civilekonomer, då tycker jag inte vi ska utbilda kvinnliga civilekonomer. Det är alltså konsekvensen. För då ställs det på sin spets. Att de här som staten betalar en utbildning för väldigt dyra pengar, sen vad händer med dem? De får inte de jobb de är förtjänt av. Och det är det som är skandalen. Det finns inga kvinnor. Men det finns kvinnor, jag lovar er alla som sitter här. Det finns kvinnor. Ja. Och det finns ännu mer kvinnor för varje dag som går. För att kvinnor har mycket högre utbildning och har inte fått chansen. Så enkelt är det. Men det måste jag verkligen också försäkra. Att jag är så innerligt trött på argumentet kring kompetens. Att ja, vi ville ha en, ja, men ta nu när vi har letat en CFO i ett finansbolag. Det är väldigt svårt att kunna säga nej, men det går inte. Men självklart om jag åker, kör ut till Värmdö golfklubb och så går jag in på klubben och kollar. Sen går jag in i bastun och letar efter en då, inte Anders utan någon annan. Då kommer jag inte hitta. Men om jag vidgar mina vyer något och tänker på vilka nätverk skulle det här kunna liksom finnas i, då är det såklart att det hittar. Så att det är liksom, som du ropar får du svar. Mm. Vi frågade tidigare i publiken där ni också satt med de tre bästa tipsen på hur man liksom framkallar eller lyfter fram, inte bara lyfter men faktiskt operativt verkställer rekryteringen av så att man får så bred mångfald som möjligt i alla avseenden. Och du brukar ju Anna lyftas fram som framtida ledare med den bakgrund du har men också den mix och kvinnor och så mycket mer. Ett tips från er här på scenen. Skulle vi kunna få det? Vill du börja, Anna? Vad är hemligheten? Vad gör ni? Får killarna fundera? Två tips är också okej. Jag tycker det är dels det som har redan sagt idag. Att vidga vyerna, titta i nya nätverk. Om du inte klarar av att hitta det själv, så gå till någon och få hjälp med de som faktiskt är proffs på det här området och hitta nya personer. Det är det ena. Nu pratar vi väldigt mycket om vad ska männen göra. Jag skulle säga en sak till oss kvinnor, att vi kan nog vara lite tuffare och modigare. Jag själv fick en tankeställare när jag pratat om just det här att få fler kvinnor till ledande positioner. Och så insåg jag att oj, jag har ju själv sagt faktiskt nej till alla förfrågningar jag har fått kring styrelseuppdrag. Varför har jag gjort det? Och då fanns det många anledningar. Dels för att jag vill tokleverera på jobbet. Jag vill vara hemma och vara väldigt nära det där. Och så bara gjorde jag listan så här långt. Och så ställde jag frågan istället. Varför till mina killkompisar som alltid säger ja. Varför säger ni ja? Och då var det alltid från att det är ju en gratis utbildning. Det är ju asschysst. Man träffar nya människor. Och alla såg på det på ett helt annat sätt. Och det fick mig att så här, när nästa gång jag får frågan så ska jag, om jag brinner för det och ja, allt det där, ni vet, vi tjejer, ja, och har kompetensen och det. Men då ska jag faktiskt säga ja. Och första frågan jag fick var om jag ville sitta i styrelsen på Swedfund. Och där är jag idag då vd. Så att jag kan säga att det lönar sig för alla kompetenta
duktiga kvinnor att våga säga ja. Så det är de två grejerna. Säg ja oftare, och så kan man säga nej senare om man tycker det är kul. Men man säger ja först. Man kommer troligen vara minst lika bra. Niklas? Som alla. Alltså jag gillar ju det här med egna exempel, för det blir lite mer relevant, va, än att vi står och hittar på något på scenen. Så jag uppskattar att du delar med dig av din egen erfarenhet. Jag kan nämna från min egen erfarenhet är att jag var ju upprörd där för ett par år sedan, två år sedan, när jag satt och läste Dagens Industri på morgonen. Ungarna sprang omkring och jag läste om det är för lite mångfald i det svenska samhället, framförallt i näringslivet, och varför gör inte fackpamparna någonting, och varför gör direktörerna ingenting åt det här. Och jag blev jäkligt upprörd, och på vägen till jobbet så tänkte jag, så jag ska bara med ringa några av de där direktörerna, jag känner ju några av dem, och säga, fråga, jag vet ju att ni tycker bra saker, varför agerar ni inte på det? Varför bygger ni inte mer mångfald i, tills jag kommer in på kontoret och inser, tänk om jag är en av direktörerna som inte har gjort någonting. Ringde du dig själv? Nej. Och ja, och då fick jag liksom ringa upp till mig själv. Och där och då, bokstavligen, så bestämde jag mig för att nu ska vi agera på det här. Men jag vet ju inte hur. Och då tog jag hjälp, för då brukar man ju gå till konsulter. Och jag har själv varit konsult i ett decennium. Och jag vet ju att det finns någon som tjänar pengar på det här. Så att vi ringer någon som kan det här med mångfald. Så vi gjorde två enkla grepp som alla här som sitter i någon form av ledande befattning säkert kan göra. Vi tog in några som hjälpte oss att göra en anonym enkät. Hur all personal och alla chefer subjektivt upplevde det subjektivt. Hur är det, säg att de fick 100 frågor. En av frågorna skulle vara, hur upplever du som kvinna att det är att göra karriär på Postkodlotteriet? Är det en tillgång? Är det liksom lite negativt eller neutralt? Hur upplever du att få chefsbefattning eller att göra karriär om du är öppet homosexuell? Etcetera, etcetera. Ni fattar, va? Och helt plötsligt så får man ju det här anonymt sen. Vi får ju svaren. Det var ju grymt läskigt att sitta och läsa det här sen. Och här får vi domen över hur vi har skött oss. Och vi har ju inte haft någon strategi liksom för hur vi har jobbat med de här frågorna. Men där kommer ju en första insikten. Och det som kommer som ett brev på posten är att man vill fixa till det som inte såg så bra ut, va? Så då sa vi, kan vi hänga på en utbildning? Så då utbildar vi all personal, alla chefer i mångfald. Och det visade sig vara lite mer än bara manligt, kvinnligt och någon så här invandrarperspektiv. Det var 7 kategorier och sådär, jag ska inte tråka ut det med det. Men väldigt lärorikt. Effekten av det här, resultatet av det här, är att trycket nu kommer underifrån. Så hela det här företaget har ju insikt, och sen så har man en efterfrågan på ledarna. Nu får ni banne med leverera. Fixa det här med mångfalden. Och vem var sämst i klassen, tror ni? Jag hade ju en policy för styrelserna. Det var 50-50 i alla styrelser, män och kvinnor. Men på ledande chefsbefattningar, inklusive mitt eget ledningsteam, så var det skevt. Det var väldigt många män. Det var en annan som hade gått på Handels. Idrottsfanatiker som jag själv och så vidare. Alltså det var självmål. 2 år senare så ser det inte ut så längre. Det är 50-50. Det är lika många män och kvinnor. Jag har fått riva en och annan lista från headhunter som har kommit och sagt, Niklas, här har du 8 riktigt bra potentiella CFO-er. Och en av dem kommer du vilja ha. Och så tittade jag på listan och det var bara män. Och då rev jag listan och sa att jag vill inte ha någon av dem. Och jag vill inte ens gå igenom deras bakgrund. Därför att om jag gör det kommer jag bli så lockad att anställa någon av dem. Jag vill ha en superkompetent kvinna. Och jag kommer inte köpa någon som inte minst lika bra som alla på listan. Det vi fick investera var att istället för att få det här levererat på 3 månader så tog det nästan 1 år. Och det är kanske ett pris man får betala för att ha det här värdebaserade ledarskapet då. Och jag tror att vi tjänar rätt mycket på det, för nu har vi en helt annan balans och en annan typ av stil i ledningsrummet. Sen har du hört det förut att man anställer superkompetenta kvinnor och har det som topp prioritet. Är det vanligt i de möten du har med företagsledare? Ja, det är inte helt ovanligt. Jag har inte så mycket möten med företagsledare som du tror. Så att det... Nej, men alltså, i Allbright så försöker vi att på politikernivå, företagsnivå, individnivå försöka hitta program för att ändra på det här. Och om vi går på politikernivå, det finns ett antal politiker här, så har jag personligen, finns det en enda fråga som är viktig där. Och det är delad föräldraförsäkring. Gudrun Schyman kan faktiskt ha rätt då och då. Och alltså 50-50. Och då ska man reformera föräldraförsäkringen också, att det är en föräldraförsäkring med denna tak. Och liksom ha en försäkring med tak, det är ungefär att din Djursholmsvilla brinner ner så får du en ny i Söderberke. Liksom. Det är ju försäkringsbedrägeri omvänt.
Så att, man, att höja taket på föräldraförsäkringen är en oerhört viktig fråga, och gärna 50-50. Men så länge det är bara kvinnor som föder barn, vänta bara några decennier eller några hundra år, så gör det vi också. Men så länge det är så här, så är det, tycker jag, den viktigaste frågan. Mm. Och sen är det som jag påpekar så många gånger också, att, som du, alltså att företagskulturen, det är, den sätts överst i firman. Och alla gör som chefen gör, inte som chefen säger. Så är det här med mångfald en viktig del av företagskulturen, då fan med, då händer det grejer hela vägen ner. Det är jätteviktigt alltså. Mm. För det finns inget bättre shit i ett företag än en kultur. Så att med Handelsbanken, de satte en kundkultur för 40 år sedan, och den lever fortfarande. Så att med hur viktigt det här har varit för deras framgångar, det är deras kultur. Men du, Sven, nu får jag bryta mönstret. Får jag ställa en fråga till Sven? Jag är van att blabryta. Kan inte jag få det? Absolut. Jo, för jag tänker så här. Vi är ju överens om flera saker här. Ett, du säger att män har makt idag stort i samhället, och då måste männen förändras om vi ska ha en förändring. Och jag köper det. Du säger att unga organisationer, alltså det blir inte unga människor utan organisationer som är relativt unga, de kan ju fånga upp de här trenderna och starta på ett, i ett annat startläge och därför ha en mycket bättre balans. Det är du också inne på. Jag köper det med. Men sen säger du att det löser sig av sig självt. Och där tappar du bort mig. För jag tycker att det går för långsamt. Sen så kommer du in, och det är första gången jag hör just den här, att du kommer in med regelverk och lagstiftning, vilket är jätteintressant tycker jag. Där du säger att föräldraförsäkringen skulle kunna vara en lösning på att politikerna lagstiftar och hjälper oss att agera snabbare. Varför är det applicerbart där men inte på kvotering? Ja, ursäkta mig. Du ska inte tro att du får mig ur balans nu. Nej, ja, alltså, ursäkta mig. Det här med att det löser sig själv, det gör det inte. Det var därför så att nöta, nöta, nöta. Ja, okay. Och föräldraförsäkring som den utformar idag gör det att männen inte är hemma. För det är en dålig affär för familjeekonomin. Och det är därför jag menar att vi måste ändra på den ekonomiska kalkylen. För nu har fortfarande män högre inkomster. Det kanske kommer att ändras. Vi får se. Ja. Det är inte alls det är därför jag menar, för att det ekonomiska incitamentet för det här måste också finnas där. Varför ska det inte vara ett disincitament? Men det lagstiftningsverktyget gäller inte för kvotering då? Nej, men föräldraförsäkring, politiker. För jag tycker att ägarna måste förfoga. Ägarna, som någon sa, Sara tror jag, eller Dilsen möjligtvis, att ägarnas rätt att förstöra företaget. Anna, ni jobbar bort den rätten. Vi är jättetacksamma för alla banker förstår. Anna, ni jobbar vidare med mångfald och jämställdhetsfrågor. Vad är det ni jobbar med nu som är, ska man säga, som vi kan ta med oss hem? Nej, det ena är ju det finns massa saker. Alltså det första som vi jobbar med nu är kulturen och värderingarna i bolaget. För det tror jag också är nummer ett. Hur gör ni det? Allt ifrån att vi måste jobba med vår ledningsgrupp jättemycket till att involvera medarbetarna, samtal. Vi har både får extern hjälp, men också genom att prata vilken kultur vi har och inte tro att det räcker med att vi har ett dokument och så lämnar vi det och det här är vår företagskultur, utan det kommer ta tid. Och vad säger ni i de här diskussionerna för att få fokus på frågan? Prata, det gör vi alla, menar jag. Vad är det ni faktiskt säger? Nej, men tjatar, ja faktiskt. Nej, vi pratar kring olika värderingar. Vad är viktigt för att vi ska vara en lönsam, framgångsrik organisation som gör stor skillnad? Och det i sig sen kommer ner till vilken kompetens behöver vi då? Och sen kommer det till, liksom, har vi den här? Eller behöver vi faktiskt titta på andra kompetenser? Och just nu jobbar vi med våra rekryteringar. Vi jobbar med, även en annan viktig sak är ju att allting börjar med människorna och de anställda och ledningen, men också med produkten. Och om man tittar för oss, vi jobbar med att investera i företag i bland annat Afrika. Hur jobbar vi och vilken syn har vi när vi sätter oss i styrelsen i något av våra bolag där? Och där har vi precis initierat för bara några veckor sedan ett nytt projekt för hur kan vi få fler kvinnor på ledande position i våra bolag i Afrika. Och där tror jag att vi kommer lära oss massor och också som vi kan applicera och plocka hem sen på vår kultur och våra värderingar. Mm. Så det här är liksom ingenting du gör en gång, utan du måste ständigt varje dag påminna dig om den här frågan och vara närvarande i varenda beslut som du fattar, tror jag. Niklas, hur tjat pratar ni mångfald till vardags?
för att verkligen nöta in det. Hur går diskussionen? Jag tror att det är, Sven är verkligen inne på någonting där. Det funkar ju även hemma med barnen. Alltså, de gör ju inte som man säger utan som man gör. Och då får man ju se upp lite grann, eller rätt mycket om man är i ledande befattning. Att öppna inte dammluckan om du vill att det ska bli en förändring. Men om du vill ha en förändring så bjud in någon som lär och utbildar er alla personalen. Trycket kommer underifrån. Och idag så tvingas ju vi att bli påminna hela tiden. Men hallå, lev som ni lär. Vi sa ju att vi skulle göra det där för vi har tjatat. Men nu vill de ju ha action. Nu vill de ju att liksom, varför ska du ha två vice vd:ar? Förväntningarna, jag vet nu, förväntningarna är att det blir en man och en kvinna. Mm. Och det är klart att jag jobbar för att hitta det och sen så har vi landat i just det. Förväntningarna är att det ska vara 50-50 minst. Men det finns ju andra mångfaldsdimensioner också. Vi sitter och jobbar i en särskild verksamhet som å ena sidan säljer produkter till en tredjedel av Sveriges befolkning idag, bor i ett hushåll som prenumererar på en postkodlott som egentligen de inte behöver. Å andra sidan så representerar vi ihop med Systerlotteriet i Holland världens näst största privata givare. Alltså världens näst största privata givare till välgörande ändamål efter Bill och Melinda Gates. Och det gör ju att när vi är utanför Sverige i de globala sammanhangen, då sitter vi ju i styrgruppen för FNs nya millenniemål. Vi sitter med i The Elders Advisory Board med fredsförhandlingar mellan nationer och så vidare. Och där förväntas vi ju redan ha tagit ställning och driva de här frågorna. För då är det inte liksom duttande med jämställdhet och mångfald i ett mikroperspektiv, utan då är det globalt. Mm. Och förväntningarna är då att vi står upp för det som man gör i Sverige, nämligen alla människors lika värde. Det finns sådana traditioner här. Och då får man försöka läsa på och ta med sig dem. Så att jag tror att leva som man lär är ju skitsvårt. Mm. Alltså det är ju väldigt, väldigt... Är det svårt? Ja, men tycker du att det är jobbigt? Hur känns det? Ja, men jag tycker att det är hysteriskt svårt. För att du måste vara konsekvent hela tiden. Och man får säga så här då. Att om det är okej att du misslyckas, att du har bestämt dig för vad du vill, vågar du berätta det för din personal. Du vågar lova att ni ska försöka. Och sen får du lasta alla. Alltså alla i bolaget måste hjälpas åt och påminna oss själva. Och det är precis samma som vi gjorde för 7 år sedan med miljö, klimat och energifrågan. Och det blev ju sån hysteriskt liksom. Vi hade kaffe, kommer jag ihåg. Där någon hade köpt kaffe som skulle smaka som det godaste kaffet. Och så var det inte ekologiskt. Det vart ju ramaskri. Niklas, men har vi utbildat jag alla anar en lunch mellan dig och Sven. Ja, med en mycket lång och intensiv och intressant diskussion. Vi tackar panelen. Tack så jättemycket. Tack.